Hej, jag heter Alexander och jag är forskare på RISE och är delstudieledare på projektet Fairchain. Vad är innovation och vilka problem adresserar den? Inom Fairchain så har vi två innovationer, en teknisk och en social innovation. Och vår tekniska innovation inom Fairchain-projektet är ett informations- och kommunikationsteknikverktyg, ett ICT-verktyg eller en app, designat för att optimera den svenska bärindustrin. Och värdet som det här verktyget bidrar med är att det ska vara lättare att hitta åt bär i skogen. Det är inte svårt att hitta åt bär i skogen, men det är svårt att hitta åt ställen där det finns mycket bär. Så genom att vi gör modeller som skapar förutsägelser var de här områdena finns, genom att vi utgår från digital data såsom fjärranalyser eller bärplockarrapporter, så kan vi tillgängliggöra för bärplockarna var de stora ytorna med bär finns och göra dem mer effektiva. Det här verktyget erbjuder också en möjlighet att kunna hushålla med bären på ett annat sätt, då det även på sikt går att koppla ihop med spårbarhet. Och sen har vi även den här andra innovationen, den sociala innovationen som kallas för Bärebygden. Och det är en, man kan säga som en systemdemonstrator i Bjurholm där vi håller på att testa både lite affärsmodell men även organisation och teknikutveckling också. Och det syftar till att stärka det lokala, det här medellånga värdekedjan som bygger upp ett regionalt samarbete istället för att det ska vara ett internationellt. Vårt tänk är att få mer pengar att stanna kvar i bygden. Och genom den så försöker vi hitta åt lösningar på problem som avbefolkningen på landsbygden eller att det är förlust av kunskap lokalt sett. Och även av att kunna stimulera ekonomin i dessa områden också. Så att genom att vi kan engagera lokalbefolkningen i bärplockning och skapa nya marknader för de här, så tänker vi att vår sociala innovation Bärebygden kan främja lokalt entreprenörskap och bevarandet av kulturella traditioner som tillsammans kan bygga upp och drifta den här medellånga värdekedjan i regionen. Så, vem kan dra nytta av den här innovationen och hur? Jo, den direkta nyttan med vårt verktyg, flera dimensioner finns ju där. Dels kan bärplockare använda den för att hitta åt de bästa plockningsställena. Men även att bärproducenter kan effektivisera sin logistik och resurshantering. Att de kan planera sina transporter mycket bättre. Och dessutom tjänar även konsumenterna på att få tillgång till färskare och mer hållbart plockade bärprodukter. På en bredare nivå så stödjer det här verktyget också hållbar utveckling inom skogsbruket och bidrar till en mer miljömedveten och ansvarsfull bärindustri. Lokalsamhällena är också de här stora vinnarna av Bärebygden. Att lokala plockare får tillgång till en inkomstkälla medan lokala eller regionala företag får nya produkter att marknadsföra. Samtidigt så tänker vi att det gynnar konsumenterna att de får tillgång till lokala bär, lokala produkter och även mer hållbara livsmedel. Så att vi ser att projektet stärker sammanhållning i bygden och uppmuntrar till ett hållbart livsmedelssystem. Hur kan andra implementera den här innovationen? Absolut så kan de göra det. Vårt verktyg är skräddarsytt för den svenska bärindustrin. Och går till en
på flera olika sätt i olika sammanhang. Man kan anpassa verktyget till flera regioner och andra sektorer också, som till exempel SAMP-näringen, som också kämpar med liknande utmaningar av just spårbarhet och förädling av det lokala. Så att även konceptet Bärigbygden kan också spridas till regioner som vill främja lokala näringskedjor och stärka gemenskapen. Så att vi kommer och augusti, september berätta om vår pusselbit för att identifiera och använda lokala resurser och omvandla dem till hållbara ekonomiska möjligheter. Samskapandet har varit kritiskt i Bärbygden och även i den tekniska generationen också. Vi har involverat lokalsamhället i flera steg, från idé till genomförandet. Och det har gjort att vi har kunnat utveckla en bättre förståelse för lokalbefolkningens behov och hur vi bäst kan adressera den. För appen har detta samarbete gjort att verktyget inte bara är tekniskt avancerat utan också praktiskt relevant och användbart för slutanvändarna. Den här processen har lett till att skapandet av en innovation har blivit som rotad i samhällets värderingar och behov, tänker vi. Affärsmodellen för vår tekniska innovation för verktyget är baserat på partnerskap och samarbete med lokala plockargrupper och producenter och bärföretag. Vi tänker oss att det skulle kunna vara en prenumerationsmodell eller licensiering som kan göra att vi kan tillhandahålla verktyget till fler aktörer samtidigt som vi fortsätter att utveckla och anpassa det så att det hela tiden hålls uppdaterat och på en bra nivå, på en bra kvalitetsnivå. Målet är också att skapa ett självförstärkande system som stärker sig själv, där ökad användning driver förbättring och tillväxt i hela bärindustrins värdekedja, tänker vi i alla fall. Och sen affärsmodellen för den sociala innovationen, Bärigbygden, så bygger det mycket på att skapa värde genom lokala nätverk och även marknader. Vi ser olika inkomstgenererande aktiviteter såsom olika evenemang som bärfestivaler, bärplockningsevenemang, men även samarbete med lokala livsmedelsproducenter och utveckling av turism som möjligheter till att hitta fler intäkter. Och målet är att skapa en hållbar modell som inte bara är ekonomiskt gynnsam för de inblandade utan också som också bidrar till det sociala och miljömässiga kapitalet i bygden.